Vi är i Gustavsvik och vi ska ha lite kul. Ja, vi ska filma och göra mig och Kia. Och vi är här vid det ska vara ett vattenfall där. Det kommer snart. Men kolla hur det ser ut under vattnet. För jag kan inte se under vattnet. För jag har inga simglasögon. Kommentera om det var bra. För jag kunde inte se under. Men jag och Kian, vi kommer köra lite vattenkrig, eller hur? Ja. Vi ska köra vattenkrig. Det här är en av mina krafter. Vi kör utan krafter. Bara man ska spruta vatten på varandra. Ja. Men kött, man får inte vattnet för ett tid. Like och prenumerera på samma gång. Och om ni undrar hur jag kan filma mig under vatten, jag har ett mobilskal som är speciellt för det. Men det är tomt. Ingen kan köra. Kommer Kian? Nej, han kommer inte. Säkert. Vi kanske kommer göra en längre video. Och en video när Kian ska hoppa från stolen. Det måste vara grann. Ja, nu. Wow!